här nu. Ja. Så här. Åh, det här känns bra. Fast nu. Nu behövs jag både list och mod. Och jag känner mig varken listig eller modig. Krokodilerna kommer bara närmare hela tiden. Och jag är ganska rädd. Nej, Helga, tyst. Det är du som är vuxen. Det är du som ska beskydda barnet. Du, fast jag skulle nog vilja bli beskyddad själv. Åh, nospussaren, hjälp mig. Gör mig listig som en rev och modig som ett lejon. Åh, jag vet inte vad jag ska göra. Jag är så rädd. Jag har en gåva med till dig, prinsessa. Den vill jag ha!
en gåva till dig. Jag vill inte bli hennes. Jag är nospussarens och min egen, men den kan ni få. Barn! Men fy fan, Stinka! Fy fan, Stinker! Är det inte den slavunge? Det ser ut som att det är de slavarbetarna som håller på att bli alldeles för många. En slavunge? En israelit? Den vill jag ha! Pappa kommer bli så galen om jag kommer hem en sån. Tvätta den och byt blöja på den och ge den sen till sin nya mor. Nu fick vi den bort i alla fall. Nu stinker inte nå mera. Ah, nu kan man andas igen. Här är Egypten och här har aldrig förr varit.